Tá morto. Entra morto. Ó, Endor. Como que você tá, Endor? Ele tem que cair. Desce, está longe. Deu uma sombra, certo? Certo. Dá um sprint ele, lança fundo. Ah, tá feito um dano. Ele vai tentar se tornar. Júlia, não é adianta, se eu venho muito. Tipo, onde é a sombra? Eu. Então, se ele for fazer isso, volta. Nei. Juhuhu. Entendo, vamos. Tá, irmão. Já sentei, não? Tá, né, grei. Ele ligou. Tem en fyra med CCO här uppe. Fan bröt benet. Va? Helvete. Det slår jag nästan upp segern. Det ligger en fyra av ett CCO här. Vad fan är det? Det är en fyra med öppen sikt och hela gruppen och fan. Så jag tar med den. Oj. Oh. Så det enda var att ställa MP5-magre. Jag bara tror jag äger det helt stället. Den ser så ut. Herregud, vart är du Rickard? Jag ringde brandstation. Ja, den kommer in. Nej, det gör den. Hejdå. Du får fan klara det där själv, jag tänker inte återlada mina skott. Jag springer till andra baracken. Va? Jag springer till andra baracken nu. Vad fan är det nu? Ligger jag borta? Typ nordväst. Här ligger ett bildäck. Om vi skulle vara. Det är inte en ruta här. Vi behöver tält. Hade vi kunnat ta i bildäck och skit. Du har fan tälten! Vi har inte alls mycket en i mig. Det är också alls mycket M9-mag och hela Glock 17. Det är inte snabbt att ha en M9. Jag har en M9. Använd den då! Du har sin M9 med Sinus också. Japp. Yep. Herregud. Orkar med det där, det är roligare än det smäller. Nej, det är det. Jävlar vad zombies det var här. En PDB. Här ligger en kobra. Ta det. Nej, jag har fan bra. Det är kobra. Det är hur mycket zombies som... Kan ni dompa det med? Vill du sluta? Fan. Så är det positiva? Det är positivt med 100 zombies. Ni får zombie kills. Men jag har ju en 750. Det är som drevligt också. Vad skit vill du ha? Jag är på väg in i huset nu. Han dör inte. Sjukt inte. Va? Ingenting. Var kobran då? Det ligger i rummet längst på. Ja, en kobra. Ja, jag ligger fortfarande bra till men det kommer fram i alla fall. Skjut inte! Här ligger ett hagel. Ligger ett hagelbrak. Mm. MP5 mag. Det är inte också MP5 med SD. Sluta skjuta! Ah!
De slutar ju komma nu. Det är bara för att jag skjuter dem. Jag skulle bli slätt bra. Vad fan är det nu då? Det är lugnt att göra. Det är lugnt att sitta en gång bara. Mm. Någon som är blood transfusion? Nej. Nej. Alltså du kan ta en köttbit. Jag också prova att skjuta någon. Nej, vi springer bara till den andra gången. Ja, den har två maggar. Men jag har också ett mag i väskan. Mm. Han tre är ju. That sandbags. Låt 17 man. Alltså, vad fan är det för fel? Snövrad. Jag vet inte. Var tar ni vid dig? Nästa bunker. Ja. Han går. Bunker. Block 17 mark. Det är ingen AK. Ni sa ju en AK. 10 mag. 10 mag, ja. Jag har ju det. Pass, vad du har gjort? Det kommer höna grabbar. En höna. Det är inte jag sköt. Jag gattar animal. Ofta hönor, men ofta de är så. Ja, kaniner så, det är ju fan höna också. Jag tar den. Fanns det ingenting jag gör? Wait. Åh, kom här bara. Vi ska tillbaka till bilen nu. Fan, bilen då? Vi bara röker nog. Vi bara springer. Fy fan vad mörkt det är att stänga av till night vision. Jag bara ska prova att stänga av. Vänta bara så kan jag se någonting. Jag kan inte se ett skit. Sätt på mig. Nej, det är lite grann, det är lite mycket. Det är inte ett smack. Ja, man ser fan inte ett smack alltså. Jag ser fan lite grann. Helt konstigt. Vad fan mot ett jävla tält? Jag vill dämpa det grejer i bilen och den bara fuckar ur, bara försvinner. Det är för att hon har det viktigaste på sig. Ja, det har man väl ändå. Adrian, vi åker bilen. Det är fan det viktigaste. Mm. Vi dumpar ju bara bilen nu någonstans, sen, ja. Sen vad? Sen är vi klara. För idag. Ja. Vart fan ska vi dumpa den? Fan, ja. Det var en bra ställe. Akta! Oh. Lugnt. Mm. Körde du igenom stolpen? Varför hackar du för? Den här skrytter. Jävla här du. Vad gör du nu? Vad gör du? Nej, vi dumpar ju bara den någonstans nu och sen typ om. Ja. Han eldar upp, fan. Boga. Som jag tänkte. Där. Jag kan inte röra fel. Oj.
vilken härlig lägen vi har. Oj. Den bilen är asschysst, ja. Nu ser man den. Ja, jag bara stänger av night vision för att få se. Jävlar, den är ju riktigt röd och fin. Alltså grabbar, jag kan inte tanka. Det är inte hur man gör. Fan vad den är cool. Tanken är... Nej. Jo. Har du tankat någonting? Jag tankar en gång till blir jag trött. Fyller du på? Ja. Var fan är mitt kött? Lägg in kött i biljärn så jag kan käka. Oj oj oj. Vi partar. That car. Vad fan, nu ser man ju utanför utan night vision. Mm. Syns jag. Jag tänker ändå köra med night vision, jag kan inte köra på någonting. Ja. Säkert alltså. Så kör du. Jag ligger i mat. Hur fan, just det. Jag fan har en grej. Jävla fin bil. Ja, den är ju. Har du inte lagt in en mat, grabbar? Nej, jag gjorde rent snöj. Jag orkar käka upp mina två köttbitar. Herregud. Du ska grilla själv. Men jag ska inte tanka. Ja, ja. Oj, oj, okej. En fel ligger i bilen. Det är fyra mark. Ja, ja. Jag skulle ju snabbt kunna köra en. Ja, det är så här meningen som skiter i DML. Va? Men DML kan ligga kvar i biljärn.